Nu är jag äntligen klar med alla loppen. Jag anmälde totalt 4 stycken. Det är 4 stycken lopp det här året. Det var premiär halvmaraton. Och sen var det Vätternrundan. Och sen var det Adidas Stockholm halvmaraton. Och nu sist men inte minst Lidingöloppet. Och alla rundor har varit extremt mycket lärdom för mig. Lite har gått så jag tänkt mig. Till exempel att jag avslutade saker och ting. Men en sak är ganska säker. Det är att jag har jävligt svårt att ta min fru. Hon är extremt mycket mer tränad än vad jag är. Min fru har dock satt ihop mig med en personlig tränare. En bekant till henne. Vid namn Ossi. Och Ossi ska sätta fart på det muskulära Thomas. Jag heter Thomas och mitt i vardagsstöket har jag kommit på en idé. Jag ska göra en Ironman och dokumentera min väg dit. Det är ju en hel del livspussel att få ihop vid sidan av det. Jobba, diska, städa, tvätta, ta hand om barnen, sysselsätta barnen, ta hand om varandra, ja, du vet. Och på det så har jag några utmaningar inför min Ironman. Jag kan fortfarande inte crawla. Och även om min löpning har blivit bättre så behöver jag nog öva en del till. Tid för träning, pengar för att genomföra allt. Nej, det kanske är en definitionsfråga. Frågan är om jag grejer det här. En sak är i alla fall säker. Den här utmaningen kommer förändra mig. Nu kör vi! Jag har blivit med PT. En person som vill hjälpa mig att uppnå mina mål. Helt sjukt kul! Första mötet handlade om att han skulle typ besiktiga hela mig. Grymt spännande. Men se på maken. En atletikon i Thomas lekstuga. Stackars proffs som ska besiktiga det där vraket. Det är som att laga ett kex med en skiftnyckel. Försök att ta tillvara på det här nu då, din jävla ostbåge. Jag har varit hos min PT. Sjukt jag kan säga att jag har en PT. Jag har varit hos Ossi, heter han. Och Ossi är helt fantastisk. Det här var fett kul alltså. Jag är jätte inspirerad känner jag. Och det bara känns som att någon bara ens kollade på mig medan jag gjorde övningar och kom med liksom så här konstruktiv kritik. Känns skitgivande. Nu kan man liksom kanalisera ut en väg och effektivisera tiden lite och prestationen lite. Sjukt kul. Jättekul. Vi ses ungefär en gång i veckan. Och sen får jag instruktioner utav honom hur jag ska göra för att bli Hulken. Fast lite mer anpassat för Ironman då. Så inte Hulken kanske. Mer som Batman. Eller Robin kanske. Ja, jag vet inte. Så nu försöker jag alltså gymma allt vad jag kan medan det blir kallare och kallare utomhus. Jag behöver verkligen bygga upp mer styrka, typ överallt. För att palla mig igenom allt som jag har framför mig. Men titta, en dylik atletisk bedrift. Men vem finner egentligen stimulans i denna monumentala gymtristess? Jo, men det är väl ganska kul ändå. Eller? Vad tycker du? För helt ärligt, mitt första mål med den här kanalen var att en person skulle höra av sig och berätta att inspirationen som kanalen gett har resulterat i något för personen i fråga. Och faktum är att det är 3 personer som hittills har hojtat. Jan var först ut, tätt följt utav Jared och sist men inte minst Sundberg. Jag kammade alltså hem mitt mål med 300% tack vare er. Och apropå Sundberg, du vet under Stockholm halvmaraton sprang jag som en idiot och ropade febrilt efter honom i folkmassorna. Sundberg! Sundberg! Jag visste typ var han skulle stå, men jag hittade honom aldrig. Men han hittade mig här. Så till dig Sundberg och till alla er andra som hänger med. Det är så kul verkligen att jag kan inspirera och faktum är att jag blir desto mer inspirerad av att ni blir inspirerade. Tack för att ni hojtar och berättar. Okej, men nu är det så här. Vi måste backa bandet en hel del. Vi behöver komma tillbaka till sommaren igen. För det hände nämligen en grej som jag inte hade räknat med. Och som inte var planerat. Men låt mig börja från början. Jag har tänkt mig att jag ska göra en Ironman nu i över ett år. Helt plötsligt under sommaren så får jag ett sms från min fru där det står, men just det, har bestämt att jag ska också göra en Ironman. Efter det så kom det en bild på en inköpslista som hon har gjort på allt som man kan tänkas behöva inför en Ironman. Varpå hon skriver, men jag kanske ska prova att cykla lite först. Jag svarar, vad fan, det här är helt sjukt bra. Sen skriver jag, fatta hur kul träning vi kommer ha. Och hon skriver, jag har redan fixat en våtdräkt.
Va? Har du köpt en våtdräkt? Jag måste bara komma över det där med att simma i öppet vatten, säger hon. Jag ska träna i pool kanske. Varpå hon avslutar med, okej, jag ska jobba, vi får prata mer sen. Efter det här så visar det sig att det här var inte riktigt genomtänkt. För efter vårt söndagsmöte så insåg vi att det vore kul och möjligt att göra en Ironman tillsammans. Men logistiken krockar med vardagslivet och vår träning riskerar att konkurrera för mycket med varandra. Så istället för att jag ska göra en Ironman själv så bestämde vi oss för att göra någonting mer anpassningsbart. Så nu har vi bokat Ironman fast 70.3 i Jönköping den 5 juli 2026. Och vad fan är det då? Och vad är skillnaden? Här kommer en snabb genomgång med min ljuva stämma. En full Ironman, även känd som en full distans, är ett ultralångdistanslopp i en triathlon som består av 3,8 km simning, 180 km cykling och 42,195 km löpning, alltså ett maraton, utfört i den ordningen. En halv Ironman är precis vad det låter som, en halv Ironman. Det är de halva distanserna av den fulla. Så alltså med andra ord 1,9 km simning, 90 km cykling och 21,1 km löpning, alltså ett halvmaraton. Siffran 70.3 kommer från den totala distansen i miles, alltså 113 km, som är hälften av distansen av en full Ironman som är 140,6 miles, alltså 226 km. Så när vi bara pratade snabbt om vad det faktiskt innebär att göra en full Ironman kontra en halv Ironman så insåg vi ganska snabbt att det bästa sättet för oss att utföra det här är att faktiskt fokusera mer på den halva, göra det här tillsammans och få lite försmak på vad det faktiskt innebär att göra en hel Ironman. Och sen får vi se om jag kan få med henne på att göra en full Ironman också. Det ligger i min frus natur att bocka av saker och ting väldigt mycket snabbare än vad det gör för mig. Det innebar att hon behövde börja cykla och att hon behövde börja cykla ganska mycket och ganska länge. Och hon behövde träna på det. Hon behövde med andra ord en cykel. Hon behövde en rejäl cykel. Det dröjde inte så länge innan hon hade en cykel hemma som hon hade beställt från bicycle.com, som vi varmt kan rekommendera. Hon köpte sin cykel från Spanien tror jag om jag inte minns fel. Och med hjälp av vår kompis som är extremt kunnig på cyklar enligt oss så fick vi hjälp att hitta den cykel som passade henne bäst. Så nu med andra ord är min fru tillräckligt kittad för att kunna cykelträna. Det är helt sjukt att vi ska göra det här tillsammans. Tjena! Är det bra? Men självklart så var det så att när vi pendlade en dag hem från jobbet så råkade min fru ut för en olycka. Hon mår bra. Självklart var klippet AI-genererat som ni kanske såg. Hon fick lite blåmärken och skrapsår och cykeln behövde åka in på reparation. Men hon mår bra. Nu är cyklarna undanställda. Nu är det vinter. Helt plötsligt kom vintern från ingenstans. Så nu är det fullt fokus på styrketräning. Sen lättare kondition för att hålla konditionen uppe. Inte tappa det helt och hållet. Och Jared som jag pratade om förut. Han har gjort en Ironman. Jag tror till och med att han har gjort en sån 70.3, en sån halv Ironman också. Så jag funderar på om jag ska ta tag i Jared och se om jag kan få till en intervju med honom. Där han kan dela med sig av sina åsikter och sin erfarenhet av Ironman. Så att man får höra någon på riktigt som faktiskt har gjort det och inte bara om min träning. Det kanske kan bli nästa avsnitt helt enkelt. Se om jag kan lösa det. Skriv i kommentarerna om det är någonting som ni tycker låter intressant. Om det är någonting som ni vill veta mer om. Eller om det är någonting som jag glömmer att nämna. Eller om det är tips och råd. Och sen är det sista också. Som egentligen kanske borde vara det första. Och det är att jag kan fortfarande inte kråla. Jag har fortfarande inte tagit tag i det. Jag kan simma. Jag kan simma bröstsim. Så att jag har någon sån här naiv tanke om att det kanske kan gå att bröstsimma sig igenom. Men jag vet inte. Det kanske är naivt. Vi har också hört folk som säger att det går för långsamt och att man då löper för stor risk att inte hinna med. Liksom. Oavsett vad, tusen tack för att du hänger med och följer mig. Och tack för alla jättefina kommentarer som jag får. Det är så sjukt kul att göra det här. Väldigt mycket på grund av alla kommentarer och all pepp som jag får längs vägen. Vi syns snart igen hörni. Tjoföjt!